Nej men hallå. Snart är det dags för EU-val, mina vänner. Och ni kan faktiskt förtidsrösta redan nu. Och jag har lagt en länk till er i beskrivningen där ni kan hitta er närmsta lokal att förtidsrösta i. Inga problem. Ja, själv ligger jag då på beachen i Kroatien när det är val. Ja, så jag tänkte ju rösta idag istället. Men innan det, mina vänner, så hade jag tänkt att berätta för er lite om vad EU är och vad de faktiskt håller på med. Kör vi. Den europeiska unionen bildades år 1993 och är idag en union av 28 medlemsländer, varav Sverige är ett av dessa. Det är faktiskt tack vare EU som vi som medborgare har rätt att arbeta, plugga och även resa fritt i hela EU. Här har vi Europakommissionen eller Europakommissionen. Och det är de som föreslår EUs nya lagar. Tada! Är Europaparlamentet och det är de som tillsammans med ministerrådet bestämmer EUs lagar. Det är faktiskt EU som har gett oss rättigheten att använda mobilen utomlands utan extra kostnader. Här i parlamentet så sitter det 751 representanter från samtliga medlemsländer i EU. Hela en tredjedel av våra svenska lagar bestäms av dem. Och vi ska välja 20 representanter från Sverige som också ska sitta här inne. Vi bestämmer också. Ni vet, det är liksom själva grejen med att rösta. EU bär huvudansvaret att fullfölja den europeiska integrationsprocessen som påbörjades år 1952 genom upprättandet av den europeiska kol- och stålunionen som syftade till att få slut på krigen i Europa. Peace. Tack vare EU har jag rätt till ekonomisk ersättning när det gäller tåg- och flygförseningar. Hör du det? Fy fan, alltså, om jag hade haft en krona varje gång Skånetrafiken har f***at upp för mig så... Inom EU har man bestämt att man måste skriva innehållet på livsmedelsprodukter och även allergener i fet stil. Ja, det är viktigt att ha koll vad man stoppar i sig. Det är EU som bestämmer vilka bekämpningsmedel vi får odla med, alltså vad vi får lägga i bajset. För det är ju koskit vi odlar med. Så är det bara. Och slutligen, om du inte vet vad du ska rösta på och inte pallar lägga ner skitmycket tid på det, vilket jag förstår. För dig i alla fall så har jag en liten genväg. Ni kan gå in på en valkompass och då rekommenderar jag SVT:s valkompass. Den tar typ en kvart och det är liksom... Nice. När du sedan har svarat på vad du tycker i de olika frågorna i valkompassen så får du upp en lista på de olika partierna och hur mycket du matchar med varenda parti. Yes, det var det. Så får man väl säga lycka till. Ha det gott, mina vänner, så ses vi snart.